där Norrköping fick se sig ganska tillbaka pressad i början. Gustav Engvall för Göteborg med matchens första riktigt heta möjlighet. Fint anfall. Engvall som har sett het ut här i matchupptakten. Släpper den till Gustav Svensson som kan prova skott från distans i stolpen i mål! Oj, vilken precision på det skottet från Gustav Svensson. 1-0 Göteborg. Som gör sitt första mål den här allsvenska säsongen. Och ja, vad ska vi säga? Alltså det är ett bra avslut. Ja, jag sitter bara och funderar på om inte den där ändrar riktning. För så ställd som Mitov Nilsson blir. Antingen är han helt skymd eller så ändrar bollen riktning. Ja, jag undrar om inte den tar på Wiklander. Ja, det är farligt här. Här kommer Kujovic i mål! I Norrköping när Emir Kujovic gör 1-1. Ja, han är på rätt plats vid rätt tillfälle. Kujovic provar med skott. Det är inget dåligt skott där. Här kommer Engvall. Engvall gör det här bra. Engvall. Sören Riks. Riks fintar och skjuter i mål. Och placerar den bollen till 2-1 Göteborg. Det är ett skickligt avslut av Sören Riks. Jag var lite inne på att Sören Riks har varit osynlig i stort sett hela andra halvlek. Och det är aktuellt med ett byte kanske. Och Smedberg Dalense in istället för Riks. Och så visar han upp den skickligheten han har. Det är Engvall som driver upp, vinner mark, Riks. Tekniskt skicklig och det är på det viset han skruvar in bollen. Här kommer Bärkroth. Får bollen till Telo. Telo skjuter. En gång, två gånger. Och här kommer Travstadsson som skjuter. Och så bollen i stolpen. Och i mål! Fransson! Kämpamål! Ja, det är ett ruskigt uppoffrande mål. Jag skulle vilja se om duellen mellan Bjärsmyr och Kamara också. Ja, där har ju Norrköping flyt också. Bjärsmyr går in och egentligen vinner duellen och den studsar upp på Traustason. Och sen är det ett enkelt mål för Fransson att stöta in den.